Vad är ditt problem? Vadå, såg du inte att jag släppte förbi det? Du kommer in i värsta farten. Va? Du kommer in i världens fart. Innan vi hoppar in i själva videon, det här är en annan dag jag spelar in detta, men jag vill bara tillägga att det som hände där vid rondellen, det var att jag kom in, skulle svänga vänster och han kom in i en jävligt hög fart. Och jag har varit med eller hört historia om att folk, eller motorcyklister, blir påkörda i rondeller för att folk sitter i mobiler, kanske inte alltid ser det komma, är distraherade av annat. Så jag visste inte om han skulle stanna eller inte för han kom in i sån hög fart. Så jag var såhär, bättre att ta det osäkra, eller säkra för det osäkra, och stanna eller stanna in. Och efter jag hade stannat in så vinkade han, alltså hade så attityd mot mig, bara kör, kör. Och jag var så här, är du seriös? Du vet exakt vad du gjorde. Du kommer in i rondellen med världens fart. Jag som är i rondellen, som inte är lika skyddad som dig, tar ju och bromsar in, för jag vet inte ifall du kollar sitt mobilen och kör ut. Jag vill inte bli påkörd. Så det är därför jag valde att stanna hojen och gå fram och jag var redan på väg till jobbet. Hade blivit sen, men jag hann i tid, men som tur är så han fattade hans misstag. Så det var slut gott. Allting gott, slutet gott. Så det var det. Aj. Men nu får ni se klippet, I guess. Vad är ditt problem? Vadå, såg du inte att jag släppte förbi det? Du kommer in i värsta farten. Va? Du kommer in i världens fart. Va? Du kommer in i världens fart. Vadå världens fart? Jag såg ju det. Jag gjorde så här, kör. Du kommer in i världens fart. Ja, du måste ju lita på mig. Alltså, jag tittar ju på det. Jag ser det. Jag kör själv motorcykel. Folk sitter med mobiltelefoner. Ja, men jag gör inte det. Hur fan ska jag se om du gör det eller inte? Lyssna, kompis. Lyssna. Jag skulle aldrig köra på det. Jag kör själv motorcykel. Vad kör du för hoj? Jag kör en Versus 650. Kava? Kava saker. Okej, men det är bra. jag förstår att du inte litar, men när jag tittar på det gör så. Det är svårt att veta folk. Jag vet. Okej? Okay? Ta det lugnt.